Hej allihopa och välkomna tillbaka till en ny video här på vår kanal. Står jag här och är nervös. Och vad är jag nervös för? Jo, idag ska jag 90 debutera med Bailey. Och det ska bli jättespännande. Vi får se hur det går. Idas debut gick ju väldigt bra. Så att ja, min 80 debut förra året gick ju inte så bra. Så att ja, jag skulle debutera 90 med stor häst när jag var på Irland i år. Men jag blev så nervös så att då strök jag mig. Det var snart ett år sedan. Men idag ska jag inte stryka mig. Så att här är pappa. Och nu ska vi snart åka. Och sen så direkt efter jag tävlat så ska vi åka upp till Åre. Så att ja. Men vi får se hur det går. Det är tidshoppning. Alltså det går på tid från början. Men jag kommer inte satsa eller något. Utan ja. Det är så högt liksom. Där kommer han lilla bebisen och ska hoppa så högt. Jag har liksom talat 1,20 och jag tycker att 90 känns bra. Ja, vi syns när jag är i stallet och fixar lite med Bailey. Jag är så nervös. Hej älskling! Kan vi hoppa lite då? Han bara, nej, vad ska vi göra? Så nu ska Lisa och jag gå och bygga banan. Gud vad fint det var med din båtfria. Ja. Ja. Alltså Kalle? Nej, jo, det är inte. Bra. Vi ska hämta honom nu. Så att ja. Behind the scenes. På en skala 1-10, hur nervös är du? Va? 110. Låt oss fria. Men det kommer bli jättebra. Super duper. Ganska lång skritt typ. Det är det som händer av. Jag ska lite sack. Det är inget riktigt med det, men jag har inte synt. Så nu bara ska vi få ner skiten. Mina. Och jag är den här. Jag har inte minst att synas. Jag satte på spårar. Jag vet att inte folk tycker olika om spårar. Men vi har det nu. Den här tror jag som är lite smutsig nu, men inte jag. Men det går jag ha väst över. Och vanlig väst och ganska. Och vi kommer att ha ett blått i kursen som pappa då. Då har vi en skydden. Och det är allt det. Så nej, det är bra. Jag tänker att vi kan ta av honom. Men oh my god. Brunisen. Brunisen. Nej. Kommer Steffi. Zooma in av någon anledning. Oh. Det är också inte han. Jag är inte det här, men det går bra. Rosa. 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 Rosa
ser Fria rida fram här inne. Och sen startar hon om kanske 5 minuter. Så det är start. Och vi hoppas att det går bra för det kommer att göra. Bra Freja! Bra! Mycket bättre! Och nu hade jag tänkt att voice over min och Bailey snitt i debut. Jag var, som ni kanske märkte, väldigt, väldigt nervös innan. Jag gungar lite, om ni ser såhär gung. Men det var nog bara för att jag var så nervös. Första hindret kom vi lite nära på, men han hoppade väldigt, väldigt bra ändå. Och han, men jag kände det att han hoppade mycket bättre än i 80. Han tyckte det var roligt, kändes det som. Det rosa kom vi inte så nära på. Men alltså, jag tycker nästan att vi kom lagom på hindren, för att han hoppar ganska bra då. Här kom vi dock ganska stort. Men alltså, han är ju jätteduktig. Han kan hoppa både nära och stort. Han gör det liksom bra ändå. Det här hindret trodde jag han kunde titta lite på. Men det var inget tvekan. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Det kom vi lite väl nära på. Jag glömde halvhalten. Jag var väldigt rädd för att hoppa mot publiken. Här, alltså ser ni vad grejen, vad han gjorde med höger bakben, jag vet inte. Där svarta, han ställde upp så snällt. Alltså helt sjukt. Han bara hoppade precis när jag var med honom. Och sista hindret, och ja, ni ser hur glad jag blev. Jag var helt galet glad efteråt alltså. Freja blev felfri! Hon var jätteduktig, Freja. Och Lisa. Och hon du. Var också. Och Bailey. Och Bailson. Ah, och Bruno. Ja, han också. Ja, men nu så ska vi fixa Bailey. Och ja, han har varit jätteduktig idag. Så han ska få massa godis nu. Och herregud, kolla. Gud, Sam känner framifrån. Det är inte nej, det ser som en rutschkala. Han måste vara på sidan. Såhär. Ja. Sitter det rätt alltså? Då är filmen bara lite. Kan alltid vara bra. Du behöver en snabb brasa. Lisa, puta. Du putar nu aldrig. Nej, jag inte. Varsågod. Nej, men alltså det är liksom. Det blir så. Bam. Wow. Freja blir tydligen placerad nu, så vi ska springa upp till fot. Grattis! Det är det för att Helena Nordström och Naomi 0-3 och tid 63-38. Grattis! Det är det för att till Lili Marker och Star 0-3 och tid 63-78. Grattis! Vi tar min anspris först, så vi delar ut lite och till Emma Jank och River 0-3 och tid 55-75. Och Fia Karpit och Bailey 0-3 och 55-75. Vi hade delat underplats för Emma och Fia. Grattis! Och så fortsätter vi dela ut sjätte platsningen. Så vi sätter till Hagel och Naomi. Alltså va? Alltså Fia va? Vi måste inte... Vi är imponerade när storleken i basen tränger sig in i listan. Men kunde jag bli placerad? Du kom delad också på 100, alltså, det är 8. Oh my god! Fred, jag förlorar inte, jo det är jag. Vad ska vi se ut för skåkigt? Jag är inte såhär blek verkligen. Inte heller. Ja. Det är verkligen inte. Tack för idag! Vin, det är lugnt. Vad händer det? Hur gick det för dig, Lisa, tävlingen? Hur gick det för dig, Ebbe? Det gick bra, fri. Way!